Att vara bra på matte är inte något man bara är. Man måste faktiskt öva. Men alla kan, bara man vill. Det handlar om att öva upp sitt självförtroende. Första steget i att bli bra på matte, det är matte-självförtroende. Men vad betyder självförtroende i matte? Det handlar om att du vågar testa dig fram när du ska lösa en uppgift trots att du inte vet hur du ska lösa den från början. Det betyder också att du vågar byta riktning när du har kört fast i en uppgift. Du vågar byta metod. Men om du fortfarande känner dig stressad och orolig över matten, så kommer här några tips på hur du kan tänka. Skriv av dig. Skriv dina känslor. Det brukar dämpa oron. Våga ta hjälp. Du kan ta hjälp av en kompis eller av din lärare. Våga göra fel. Alla gör fel, det är så vi lär oss. Men du kan också, om det är ett område du har som du tycker är svårt, börja om från början. Hoppa ner till din nivå och starta om. Men hur blir man bra på matte då? Till att börja med så behöver vi öva. Vi måste öva på det som vi vill bli bra på. För det andra så är det bra att tro på sig själv. Tro på förmågan att du kan lära dig. Ha självförtroende. Och för det tredje så behöver du ha tålamod. Det tar tid att bli bra på någonting. Fyra. Börja om från början på områden som du tycker är svåra. Lägg dig på rätt nivå så att du kan lära dig från början. Men sist men inte minst så kan man faktiskt lösa de flesta uppgifterna på flera sätt. Så var inte rädd för att testa dig fram. Så glöm inte, börja om från början om du har kört fast. Förstå varför du löser en uppgift på ett visst sätt. Våga testa dig fram. Våga göra fel. Det gör vi alla. Och det är så man lär sig.